Radio White Fang. Mankind knew that they cannot change society. So instead of... Duel 1. Let's rock! It is Duel 2. Let's rock. Duel 2. Let's rock. Fight! The bullet! And then! I'm tagging an officer! Church man! I'm tagging an officer! Hold it! Hold it! Duel 1. Let's rock.
완전히 부러졌을 뿐이야. 먹어라. Duel 2. Let's rock. 야호! 오이트 스파이더. 어? 어? 보인다. 스파이더. 찰스. 너무 가까워. 찰스. Perfect. That's pretty cool, right? Sure. And then here you have your missile first. We don't men det är beroende på. Alltså det tar en, två minuter då. Ett helt set. Hon har 8 minuter. Åh, jag skulle vara bra. Jag menar, jag skulle nog säga den. Gamer tar en och en halv kan jag säga. Säkert skulle jag säga. Jag snor definitivt. Man gör den traditionella approachen när man väldigt sakta går framåt och bara allting. Och runda upp och runt midrange får du gissa lite. Jag tänker på du hör att streamen där är väldigt långt bakom. Jo. Conrad Axel. Nu Conrad Leo. Det är från honom, jag är rätt spanish. Jo, man måste hoppa direkt så. Bra. Oh, nice dance cancel. Nice. He wants the plus frames. He wants the plus frames. Oh. Oh, yo. Get a bay. Oh, God. Problem. He wants a meter. Oh. No nice. Jump. No jump. Oh, nice. Fan, ni är på varandras heels. 2-2. Inser du att jag inte har rört Nagoro Yuki på ett tag? Faktiskt. Nej, den sidan jag haft att köra Strive har jag faktiskt bara kört på Temkin nu. Uh-oh. Och 2 axels, yeah, that's my best matchup. Han fick all den metern så att han kunde bli countered 2 gånger. Nu har han faktiskt pausat honom i mid air dust. Åh, nästan. Åh, bra. Nice checking. Nice blocking av från Xbor. Åh, bra pokes, holy shit. Ja, wall break på detta väl. Åh, ja. Okej. Fortfarande inte. Say what? Damage, yep. Ja, ingen tension och faultless defense, allting. Duel
Vad jävla bollarna på honom. Han där ser faktiskt fram mot honom. Oh, oh, oj, oj. Let's go rush down Axel. Snacka om Carl. Oh, okay, nice charge buffering. Oh, missa mytingen. Oh, gold basto. Let's play. Mer än Lil Drag börjar aktivera World Vision. Oh, oh, nice backdash. Ja. Kan han få... Han gick för långt fram. Aj då. Han har fortfarande burst dock, så han har fortfarande en livlina. Mm, bra. Han reda grabben. Oh, there we go! It didn't work! Wow, jag trodde verkligen han hade den där. He's bad. Fantastiskt. Wow, den där super för att försöka whiff-puncha command-grabben. Jag trodde verkligen det skulle funka. Men, och jag trodde han skulle ha e-frames så att grabben skulle missa. Men nah. Nah. Det var ju fullscreen så den är ju... Det är ju en snabb fan. Den är supern för att whiff-punisha command-grabben. Oh. Så jag bara, wow, all right, he's going for it. Nope, det didn't work. Jag ville verkligen. Okej. Off-screen, low-screen. Okej. Ja, vi försöker klämma in allihopa här. Okej, då har vi...